Vi håller på med förberedelserna för ett tekniskt prov på nästa julkalender. Som är? Det är Pettson och katten Findus. Eller vi kanske ska säga, kommer tomten? Det är den stora frågan. Och tomten kommer att komma hit till den här dekoren? Ja, vi vet inte det än. Vi hoppas på det, och det är det stora frågetecknet, om tomten kommer till den här dekoren. Vi vill tro det, vi hoppas det. Vems kök är det vi sitter i? Vi sitter i Petterssons kök, och Pettersson och katten Findus kök. Ja, nu ska du gå från kejsare till Pettersson. Just det. Ett stort steg. Ja, men Pettersson är ju en liten kejsare här hemma. I köket här, och det här lilla stället som han och Findus lever tillsammans i. Kejsaren var en människa av kött och blod. Nu ska du gestalta en tecknad figur. Ja. Och här uppstår ju många problem då. Man kan ju säga att i Sven Nordqvists böcker då så är ju allting tecknat. De små råttorna och Pettersson och katten Findus och så vidare. Men när vi då ska gestalta det här så uppstår ju en del delikata problem, va? Av olika natur. Och jag är ju då egentligen den enda som är människa. För katten är ju katt, men gestaltas av Ica Nord som är människa, men hon är katt. Och sen så ska ju för övrigt alltså de som befolkar möss och så vidare här tecknas. Och det här blir ju väldigt spännande att se hur det kommer att fungera tillsammans med små möss i bakgrunden som har synpunkter på allt möjligt. Och Findus då. Och sen jag.